Välkomna ska ni vara till biblioteket i Rebut och idag ska vi tillbaka till någonstans tidig medeltid, sen järnålder och hälsa på hos farbror Beowulf. Eller hur, kära kollega? Ja, vi ska, kan jag säga redan nu att det finns debatter på nätet. <laughs> Engelsmännen säger att det är deras mest första episka verk. De är väldigt kära i att använda det som nationalepos nästan. Ja. Men jag har läst att en del tror, alltså riktiga människor, inga foliehattar, att det kan vara ett svenskt verk från 500-talet. Det, ja. det som var i Sverige nu då, neråt Danmark, Skåne till. Ja, precis. <laughs> så. Ja, men så är det ju. Det är, och vad placerar detta in exakt? Det är ju väldigt svårt. Men det, är, det nämns ju i texten, nämns ju Sverige. Alltså i olika former. Ja, de pratar om git som kan vara Götar, eller juter, mm. det är lite osäkert exakt var. Danska nämns ju ofta, så själva handlingen utspelar sig i typ Gylland. var jag ja. Man har inte hittat fortet som kungen bor i, men Nej, någonstans är det. Mm. Men det är, det är helt klart så att det handlar om ja, men, norra germanska trakterna, eller sydskandinavien typ. Det är där det utspelar sig, denna berättelse. Så det går ju kopplade till oss ganska tydligt i alla fall. Att, ja. Det... Ja, och vad som händer, vi kan vi ju ja. gå in på handlingen. Det är att uh, Rottgar som man känner igen från Skyrim, om man har spelat det. Just det. Är en kung som har ett, en fästning, eller en fäst-midhall. Vad ska man säga? Kombinerad bostad och uh, vikingahus typ. Ja. Så man bjuder in sina, man är en stor kung, så han bjuder in sina under, underförsta, kan man säga. Mm. Ord, till att festa, för att han har vunnit en massa militära segrar, och uh, det är lite otydligt med något sånt. Ja. Men då väcks ett monster av något slag som heter Grendel. Beskrivs inte i detalj, så långt till det Demon eller främling är tydligen två olika mm. översättningar. Han tycker av någon anledning inte om att det på att i hans uh, lilla lär som man har någonstans under, eller i närheten av huset. Så Just han dyker det. upp och börjar äta upp hans uh, folk helt enkelt under typ ett år. Han bara fortsätter att mörja på. Var på Beowulf tänker, asså, vi kommer inte så långt, vi läste bara tre första verserna. Men sen kommer Beowulf dit och har eh, alert monstret. Sen kommer hans mor, alltså gränderes mor, monstrets mor, och hämnas. Och sen kommer Beowulf och mördar henne. Mm. Sen blir han kung i bortåt, ja, typ Götaland, Skåne. Ja. Och sen slår han igen draken men draken slår ihjäl han, och så dör han, och så blir han ärad, jag vet, det är beowulf fitt jag Ja. Ja, det är... <laughs> Nej, det, det, det är ju inte så komplicerad berättelsen så. Det är ju... Nej, det är, han, det, det är mycket så att han var stor, svärdlig man som svärdade som fan och hjältarna hyllade hans namn. Mjöd, <laughs> typ. Det här är en produkt av sin tid, vad som var viktigt för människor under ja, den skrevs, ja, för det skrevs helt enkelt. Och det var, det här är ju i det som Dick Harrison beskriver som i, i eller egentligen tiden... Före, men om, om vi placerar in den i 500-talet så är vi inne i krigarnas och helgonens tid. Det vill säga att krig, krigeri är väldigt viktigt för identitet, och så att man är en duktig krigare och så vidare. Det är... Ja, det finns ju två nordiskt ord, dräng. Eller dränger, som betyder typ riktig karl som är hedersam och inte är rädd ja. för att slåss. Som Precis. jag inte vet om det, om det är besläktat med modern ordet dräng, som betyder något helt annat. Det, det vet jag inte, men det låter ju inte helt orimligt, med tanke på att en dräng var ju något alltså, rejält att vara. Alltså, när man var det Ja, mål. det är en kara liksom. Ja. Kanske inte i modern tid, men historiskt i alla fall. Nej, att, du har, att, att vi har projicerat in våra, vad ska vi säga, våra sociala hierarkier på det, som inte riktigt är samma som man kanske hade en gång i tiden. Det, så kan det ju vara. Nej, så är det. Det kan mycket väl ha blivit en betydelseskillnad. Ja. Eh, vart var jag? Men det, det lustiga är att när man hör Beowulf, det brukar ju presenteras som en vikingaberättelse. Men mm. även i början så ser man ju till att de har kristna inslag. Den gode guden är inte Oden om man säger så, utan det är en kristen gud som delvis ja. skickar Grendel och delvis låter tronen, alltså Rotgars, vara skyddat. Ja. Så det, jag, jag tänker det tidsmässigt. Man tänker gärna att på den tiden så var ju för alla, liksom, de drack mjöd och, pratar om Freyer, men redan då var det med ganska förkristnande. För Rätt många. Ja, fast inte, inte i Skandinavien, så att det är ett sånt tecken på att antingen har det här tillkommit i förändring. Alltså när man läser på om den så syns det ju att vi har, vad är den äldsta versionen av den det är från 1100-talet eller 1000-talet eller något sånt där vi har idag. Mm. Och det är antingen är den omskriven och förändrad så att den ska bli mer kristen. Eller så är den från områden som var kristna tidigare än Skandinavien. För vi, var inte, ja, vi ja. var inte kristna vid den här tiden alls. Det finns ju kristna missionärer och en och annan Jarl som naturligtvis utforskar detta. Men det i det stora hela så är vi inte kristna så mycket kanske på 500-talet om vi så säger. Nej, Sverige var tydligen sist bland nordiska länder därför. Men vi var väldigt ja. motståndskraftiga. Och sen överlag när man pratar om kristnande och religionsförändringar så är det ju inte så mycket så att det sker för att en kung säger att det har skett och nu är Sverige kristet för jag är en kristen kung. Det funkar ju inte riktigt så utan folk fortsätter ju praktisera sina eh, saker och ting i i löndom om det blir olagligt, ganska länge. Eh, det finns ju i Dalarna, ja. där du har viss kunskap om, så använder ja. man ju sig av runor och liknande saker, och ting, hedniska saker, långt fram på 14 1500 talet eh, Du, jag för mig att man fortfarande kan gilla, åtminstone in på 1800-talet så finns det folk som gjorde sådana här trolltecken och skit. Ja, men jag tänkte i större, större utsträckning, alltså, så var det hedniskt på riktigt. Alltså, fram till lång, långt, alltså, långt in på kristen tid, så att säga. Du, jag kan säga att det är ganska hedniskt i Dalarna fortfarande. <laughs> ja. <av> personlig erfarenhet. <laughs> ja, ja, precis. Så. Nej, ja, men, och, eh, all svensk folktro vi har idag är ju egentligen en produkt av vad som har skett efter, eh, efter eh, kristnandet kom till Sverige. Det är ju egentligen inte, alltså vi brukar gärna koppla till asatro, men i stora hela så är det ju saker och ting som eh, alltså, har vuxit fram under 14, 15, 16, 1700-talet liksom. ja, jag, jag vet att en del brukar lägga ut här äh, symboler som ser ut, består, ser ut att bestå av runor. Mm. Vägvisar och sånt, det skiter ni från medeltida Island. Det har ingenting med vikingar att göra. Nej, det är också precis. kristen. Ja. Hur ser man i trolldomarna? Oden och Vitekrist och kanske någon till gud. Liksom. Det är väldigt äh, eklektiska. Jo, men det är ju så, och det var ju nog eklektiskt lite grann även på den här tiden. Det är det som kan vara lite svårt att förstå, att det här är inte så tydligt. Alltså det finns ju inte en central religion på samma sätt på vikingatiden. Här har vi asatron, och här har vi påven för asatron, och här har vi läran för asatron, och den är fast och fixerad, och alla vet exakt nej, lika nej, mycket. Nej, utan nej. Det är ju, den är eklektisk helt klart, med olika säkerligen regionala skillnader och, och, och alltihopa sånt, som vi inte känner till så mycket idag, därför att det har ju har ju gått förlorat genom tidens hand och, och... Nej, jag vet att i de gamla sagorna, vi har några få omnämnanden av trolldom och religion, men då är en ganska... Det märks att de skriver för en publik som vet vad de pratar om. Ja. Att de, tänk, de tänker, nu ska vi gifta oss, alla vet hur man gifter sig, det är ingen som skriver liksom. Och hon gick fram till altaret med en buske enbar. Liksom. Det, det, det vet ju alla. Nej, nej, men man kan säga så här, jag är ganska säker på att om den här berättelsen är från 500-talet, vilket den på många sätt låter som att den skulle kunna vara. För jag tycker den låter som en berättelse typiskt för folkvandringstiden. Med typiskt det här, nu ska vi bygga upp en krigare och hans identitet och han är viktig på det här sättet. Och det är så mycket som skriker folkvandringstid över berättelsen tycker jag. Då tänker jag att det här är inte, det här är inte kristna inslag från början. Därför att det, det, det inte, finns inte på kartan att det skulle vara kristet på 500-talet i varken Danmark eller Skåne eller någonstans. Det är alldeles för tidigt, helt enkelt. Men om vi säger så här då. Mm. Angående texten <hör> så är det en klassisk text. Eller de gör det klassiska misstaget översättare brukar göra. De översätter till fruktansvärt omodern och krånglig nutida språk. Ja. För jag tror att det här var en ogenomtränglig text för mig att läsa. Jag, jag tror däremot att jag satt på och tänkte, så här skriver man inte, det, det är fel. Man har något <laughs> fel om man skriver så här på engelska. Så jag tror att originalet, om du är en äldre saga, från, i synnerhet från 500-talet, var ja. nog framfört på ett språk som skulle uppfattas som modernt idag om vi översätter det korrekt. Ja. Om du förstår. Ja, vi säger ju inte, jag och till ICA för att förhandla med en korv, utan Nej. jag gick och köpte korv. Det är nog snarare så. Men det här är Det var ju som verkligen blir... sådana här, Minst du med köpet? Mm. Jag fick lite samma feeling där som du fick, att det var helt ogenomträngligt. Ja. Det var liksom, man kan inte ens säga att han var en kung utan att det ska bli på för många grammatiska felaktigheter. Nej. Nej, jag förstår så, precis vad du menar. Och enda anledningen att jag nog tog mig den denna hyfsat, det är för att jag har stött på den tusen gånger. Alltså, dels filmatiseringar, dels när jag har pluggat och så vidare. Annars, hade jag mött den för första gången så hade det nog varit en Hade nog varit muren för mig också fullständigt. För då hade jag inte vetat vad det är jag läser om. Alltså, <laughs> då... jag, jag fick använda mig av guider på nätet för ja. att kolla. Vem det här var. Sen stod det någonstans. Det här är inte samma Beowulf. Men lyckligtvis så hände det senare i texten. Jag blev yeah. lite, lite förskräckt där jo, men det här är... jag, fattar, jag fattar inte alls. I början, första versen, så pratar de om någon. Vad han kallas. Skuld. Sköld. Ja. Jag trodde han dog. Jag trodde han dog. Men det visade sig att han bara kommer dit och gör något då och åker hem igen. Det var inte alls tydligt. Tycker jag. De pratar om båtar som är på havet. Utan någon att hålla i hand var det här en mycket ogenomträngd text. Ja. Men jag tror att hade jag hört den som du antagligen berättades på den tiden hade jag förstått mycket mer tror jag. Hade du kunnat eh, gammal engelska så hade du... Ja, eh, sagt... Jag tror inte att den är så här ja. mäcklig i verkligheten. Nej, eh, för när jag tittar på den också när man ser översättningen rakt av lite modernare översättningar så, så känns ja. det som att den faktiskt är... Eh, alltså det som du säger, det är... De, man säger ju inte gingo och sånt idag. Alltså det, det, och varför Nej, vi gör sådana här fåniga grejer idag det är väl bara för att det ska låta mer genuint. Men det gör det ju inte, det är ju bara... Det är bara dumheter. Ja, alltså. just den här översättningen var ju från 92, tror jag. Och jag ja. läste, vad ska man säga, inledande kommentarerna av författaren. Han skrev uttryckligen att uh, den hade kunnat göras mer folklig, men han ville ha den arkaiska... Ja. Hans mål var att sprida den till hela världen som ett engelskt nationalepos. Så att han gjorde väl medvetet som alltså med kings Bibeln, att han skulle... Ja, King nu kings Du Jag satt och tänkte på exakt den grejen. att... Och idag ja, säger ju väldigt mycket emot alla andra versioner än den. Det är jag, ju lär, jag lärde mig idag att den var tydligen föråldrad och ogillad på sin tid till och med. Så att, men King James Bibeln är ju idag är den som folk insisterar att det är den vi ska använda oss av. Alltså, nej, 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 nej. Oreligiösa, religiösa gör ja, det ju det. Hjälter. Jo, men jag vet veta att moderna, modern förståelse av hebreiska och grekiska är mycket bättre. Ja, än det är klart det. det. Det är inte det det handlar det om. Mycket. Men, det, men de, de tycker inte om språket i det nya. De tycker att det nya är jag vet, jag vet. matt och platt och, och inte lika mäktigt, mm. så att säga. Men det är samma sak här. Ja, de säger det. säkert, han var en fin kung med stort svärd, men nu översätter vi det till något helt hysteriskt. Ja, ja, men så är det ju. Om nu ska jag sluta ränta, men det var... Det, jag hade antagligen uppskattat berättelsen, säger jag. Det är inte berättelsens fel, det översätter jag. Det. Nej, precis. Tror jag. Jag har en sån här udda anledningar till varför jag inte tycker om den här berättelsen. Okay. Uh, en, uh, jag tror jag är ganska ensam om att sitta här i den här inspelningen och ha den anledningen. Och en av anledningarna jag tycker är väldigt illa om den här berättelsen och inte tycker den är ett dugg intressant, det är för att jag har sett den skildrad en gång i ett av de absolut sämsta avsnitten någonsin av Star Trek. Eh, <laughs> okay. Star Trek Deep Space Nine så är det ja. en, en de hamnar på någon planet där det är den här eh, berättelsen på något vis med ett eh, no. hologram Grendel som håller på och, Nej, och hela tiden bara kommer tillbaka och så vidare. Och de får inte dö. Mm. Och det avsnittet är, är bara så pajas dåligt. Alltså, eh, och jag, redan där tror jag jag utvecklar bara en allergi mot Beowulf som inte är ett dugg rationell alls. Men den är någonstans så tycker jag att det är en Därför rent skittråkig berättelse. <laughs> så att, ja, så kan det vara ibland. Världen är inte alltid enkel. <laughs> Nej, det hade, nog, det hade nog inte, då vem som nu skrev den, vilket tydligen är men vem som än skrev den hade nog inte kunnat lista ut att det skulle gnälla på den för att du hade sett en film. Liksom. Nej. Eller det en tv-serie? rörliga bilder? Med ljud en sak jag inte, jag var tvungen att slå upp som jag inte visste eh, angående den här Beowulf. Det var, vad betyder, eh, vad betyder Beowulf? Ordet Beowulf? Storvarg um. eller nåt? Inte. Nej, inte vad jag kunde säga Jag fick, okay. jag fick att bo skulle betyda bi. Bi? Bi, ja. Jag har fått ihop det. <waterfall> bi som är bisexuell? Nej, bi. Alltså sån som, som surrar <hepat Turnip> runt och på ner jag, jag, jag känner att Någonstans kan det här vara en, o, en osanning. Men, för jag kan inte få ihop det. måste ju vara varg, annars spelar jag mycket bi honom. ja Han kanske var mycket aggressivt där. Du vet, uh... sting like bi. Ja. Eller, eller kom honung, jag vet inte. Eh, ja, det... alltså mjöd var ju till skillnad från att folk tog i en festdryck som man inte gjorde så ofta. Det var att typ finchampagne på sin ja, dyrt. Han ja. kanske var en jävel på att göra mjöd. Nej, mjöd. Ja, så, så absolut kan det vara att, att det har med mjöd att göra, men jag vet inte. Jag, jag känner att det kan också vara en översättningsfel jag såg. Eh, jag litar inte helt på det, kan vi säga. <laughs> Nej, alltså problemet med ford... Jag har ju funderat på att lära mig ford-norska en gång, och lite, lite gammal engelska så. Det ja. grammatik är ju mycket mer komplicerad med diverse kön och man byter ju... Det blir olika... En, ord byts, bryts ju olika beroende på om det är neutrum eller kvinnium eller manium liksom. Grammatiska Kvinnium och manium, koncept. ja. <laughs> jag tappade bort ordet, jag, jag kan inte ja, sluta prata. Men det var utmärkta ord du skapade där. För jag vet, ja, men då, då. Ja, så. Att jag, var, jag satt och blev lite häpen och glad på samma gång. Plus eh. att de har ju... Ja, de har ju en massa konstruktioner som, heter det, positiv och så vidare. Då, då lägger de också ändelser håller på. Det är Eriks sked, eller om det är min sked, då blir det olika. Så det är rätt komplicerat. Ja, jo, vi, vi, allt, allt det jag säger för att säga att... Eh, det är nog inte lätt för moderna människor, helt enkelt. Inte ens bra översättare. Nej. Ja. nej, så kan det vara. Jag... Eh, nej, alltså... Jag, jag hade väl lite svårt att engagera mig i berättelsen, som sagt. som jag tycker den... Jag är ju skadad av Star Trek. Men jag satt ändå och försökte fundera på den historiska sammanhanget. Det var det enda jag mm. kunde finna intresse av. Fundera på jo. var är den här berättelsen i tid och vem skrev den och varför och så vidare. Så att det var väl det jag fick ut av den. Att fundera mm. återigen på de här historiska perspektiven på den. Mm. Jag märker ju ofta att jag vill gärna läsa sådana här äldre texter. Men jag märker att det blir så. Man behöver ju ha läst fem poäng i dåtidologi för att ha, förstå någonting till och med. Ja, jo, det är absolut. väldigt svårt att... Det är samma med Gilgamenshepset. Jag är fortfarande sugen på att läsa mer om... Så är vart, vad är det, babylonsk... Eller vad det är? Syrisk historia. sumerisk historia ja, för att ja, ens förstå ja. mer liksom. Ja. Arkeologi kanske. Ja, men alltså, alltså arkeologi är ju fast... For, nej. I Sverige läser vi inte arkeologi angående... Ja, men historia, du förstår vad jag menar. Mm. Jag, ska inte ja, jag bara funderar på grejer. vilket ämne som man ska läsa om man vill läsa mer om de respektiva grejerna. Det är inte alltid så lätt det där. Sumerologi. Alltså, mm, om det finns. Jag vet ju om du läser på Antikens kultur och samhällsliv, på institution för det, så har de ju oftast ibland, vet, när du kommer upp på mastersnivå nivå och sånt, då kan du läsa någon kurs i de här ja, grejerna. Okay. Men oftast, om du bara ska gå in i det, då måste du börja med något mer allmän... Alltså... Ja, jag kan säkert hitta en, en hög videos på nätet och så vidare. Ja. Alltså mindre akademiskt men... Måste ja, det, det är ju det. Dumma. Om du vill ha det akademiskt så, så kommer ju den nackdelen. Nej men du, det här är typiskt. Alltså, olika perspektiv på det här. Alltså, skulle du fråga en lingvist vad den har för mm. åsikter om, om Beowulf versus en historiker så är det, ju, är det ju genast helt olika infallsvinklar och vad de funderar på vad de tittar på. Så, ja, det. Ja, absolut, absolut. så det är ju det som är väldigt intressant på de här texterna som är gamla tycker jag, därför att det går ju verkligen att fundera på dem på helt olika sätt. Så att, men ja. Men något jag retar mig på, som jag också tycker är fascinerande samtidigt, det är det här sättet de tydligen skrev på. Det här ser jag även i gamla fornnordiska sagor. De, de ska hela tiden beskriva saker i, vad är det, kennings det kallas, Skärd, förlåt, svärdhållaren eller mycket duktig eller storbra liksom, eller skeppsköraren. De har alltid sådana här epitet på allting. Ja. ja, men det var viktigt tror jag, för identiteten för. Alltså, ja, alltså jag förstår varför, jag tycker det är fascinerande, men det är samtidigt lite svårt att läsa idag, för att jag skulle inte ja. beskriva dig som storskägget eller något du... jo, kanske, men... <laughs> alltså, jag, jag är inte den som är den, det vet du. Det, det får du gärna göra, det hade varit väldigt roligt att få det epitetet liksom. <laughs> inte minst för att jag har inget skägg så hade det har varit extra roligt. Så att... Ja, men det ser man ju hela tiden, Det är Lille så att sådär. Det... Mm. Ja, men det var ett enkelt sätt att beskriva folk, för att eh, man hade ju, alltså, det var en viktig ja, del... Ja, alltså man får ju tänka på att det var en, en tid långt innan vi hade id och eh, mm. i, kommunikation över större avstånd. För Jag vet att det var ju därför folk var så sugna på att slåss dueller. Ens ära var ju i praktiken hennes id-handling. Ja. Så om folk hörde att det var ett jävla rövarsel så måste du försvara dig, annars, får du lika, annars kunde du inte göra någonting. Då var det Nej, liksom precis. Nej, och sen så blev du ju mer kanske självständig också på ett annat sätt mm. vad gäller att, att... Alltså du tillhör ju... Alltså nu, du har ju dina föräldrar, ja, på den här tiden. Men jag kan också tänka mig att så fort du var vuxen så blev du en egen person. Alltså i den bemärkelsen att... Du, du är inte, Eriks, du är inte liksom Johan Eriksson längre, utan du är Johan. Och sen så kommer Eriks son efteråt. Liksom det, ja, så är det. Eh, och den biten kan nog spela ganska stor roll här. Eh, innan, identiteten innan efternamnens suna, eller storhetstid. I, Infaller, ja, vi fick, vi fick väl inte efternamn på, på typ medeltiden? Ser med. Ja, alltså det är svårt att veta, men det är klart att vi visste ju vad folk... Men jag, jag tror snarare att man... Nog 17 kallades man Eriks son och så vidare. Och, men huruvida det var, blev släktnamn av det, det, Och att det spelade någon större roll. Vet, det är just det, om det spelade så stor roll när du inte hade ett släktnamn som du ärvde. Jag vet inte. Det jag har hört inte. någonstans att när vi börjar flytta in i städer med i Sverige så var det viktigare att skilja. För förr hade man liksom bara en Erik, kanske två i, i bygden. Ja. Jag vet inte om det stämmer. Ja, ja, det, ja. det beror ju på. Alltså, jag är ju släktforskare jättemycket. Jag kan säga vissa namn är väldigt populära vissa tider och det är ett helvete mm. när du sitter och ska slå upp och du ser okej, okay, nu föds det en Nils Eriksson här och då vet man, mm. nu är det kört. Uh, för att mm. det, det kommer 18 000 barn i den här socken heta. Här och vet det. du inte mer än så då är det jättesvårt att lista ut vems eh, Nils, för det är Erik och det har vi 18 fädrar som heter redan. Och då sitter... Så då är det jobbigt på riktigt. Liksom. Eh... Ja, det är som en historia, varenda jag väl heter Gustav, var kung, det är kung? Ja, ja. Och, men i vissa perioder är ju vissa namn väldigt populära. Så att, nej, alltså det där, jag vet inte. Beowulf är ett väldigt distinkt namn, så kan man ju lugnt säga. Jag tror inte många sprang runt och heter Beowulf, eh, även på 500-talet. Jag tror att det är... I vargen jag måste kolla vad det betyder. Senare. Ja om det är så, om inte jag har fått fel information. Nätet ljuger ju ljug ibland faktiskt. Hör och häpna. Att... Skulle du nog göra det? Gå ut på, på internet och ljuga? Nej, det, jag vet. Det är lite jag, jag, skrämmande tanke, men... Det är så. Nej, alltså jag skulle aldrig göra det, förutom nej. om du var roligt. Ja, precis. <laughs> och, och den här podden kan lyssnarna äh, räkna med. Här ljugs det aldrig. Här är alltid bara nej. sanning. Nej. Ja. Så att... Äh... Absolut. Ja, nej, men jag säger att är man, i, är man intresserad av lite äldre klass, alltså, alltså, riktigt gamla klassiska verk av det här slaget, då bör man hitta en så modern översättning som möjligt, som inte skriver som 1800-talsöversättare med drömmar om att skapa nationalekosystem. Ja, eller. exakt. Det, det finns alltså, risk, alltså. det finns risk annars ja, att det kan vara lite twist på det hela. Uh, men, ja men i det här men, ja, ja. Ja, man, ja. jag rekommenderar ändå att man läser det om man är intresserad av uh, historia och skit, så att, speciellt på typ vandringstiden, men en, en stor portion i mig är ändå frustrerad. Vi har ju hållit oss till, vi har hållit oss till litteratur som vi har kunnat läsa originalkällorna på ganska mycket ändå på mm. den här podden. Men jag blir ju frustrerad när jag inte kan läsa originalkällorna. Det är ju så med den här och det är ju likadant vad det är med Gilgamesh-eposet. Att vi, inte, oh ja, vi klarar men... inte av att läsa, av förklarliga skäl kan vi inte riktigt de språken. Men det stör mig. Jag skulle vilja kunna eh, alltid ja, läsa. Ja. Vi, vi förlorar säkert 80% av all skönhet texten och handlingen. Ja. Ja, men du vet, hela, hela, hela kanske poängen är något konstigt skönt rim som inte vi hör. och så vidare. Det är ja, sånt ja, man har upptäckt det det. på senare år med, med Shakespeare. Ju. Uh, det är ju en klassiker där att när man läser vissa av hans verser på sån här teaterengelska och sen versus mm. hur den egentligen ska läsas så uppdagas det ju plötsligt oj, vänta nu här, han är ju, han är ju lite fyndig här med, med, med rim. På vissa ställen. Mm. Det hörs inte i teaterengelskan. För den är ju väldigt... Oh, så låter Nej, det inte. Jag, jag tror pektigt. att kulturvetare och litteraturvetare är oftast dåliga för kulturen. Ja, nu är det väl det här att... Ah, vi i sig som är äldre än så. Teaterengelskan är ju ett produkt ja, av ja, ja. något ideal. Precis som kyrkolatin är. Alltså det, har, det är ju inte så någonsin har låtit. Men du vet, vi tror att det ska låta på det viset. Därför att det är så vi har hört det. Och sen så kommer Hollywood in och sen så skildrar mm. de det. Med latin är ju en klassiker, att vi tror ju att latin gärna låter precis som det gör i kyrkan. Men det är ju inte så latin lät, det har man ju också konstaterat ganska väl. att Latin låter ju precis som en italienare, i princip nästan. Alltså, det hör den här tydliga bonniga latinska dialekten egentligen. Och det är ju lite så här bara, nej men så ska det ju inte vara, det är ju det här stora riket en gång i tiden, då kan vi inte prata lantlig <laughs> italiensk dialekt. Jo, det gjorde de. Men Som om det inte vore illa nog, jag vet att latinska skrifter av munkar och skit under medeltiden de hittar ju på egna förkortningar och konstigheter som gör det. Dessutom kunde de inte alltid latin. Nej. Så att det varit extra, extra svårt att läsa. Ja, precis. Ja, ja, nej, nej. Men jag, det, det, och jag kan ju tänka mig med, med Beowulf här. Frågan är om det vi inte, och vi kan aldrig ta reda på det därför att det finns inga originalkällor kvar. Om och och vi tittar någon Rosetta-sten som visar någon lustig grej om att oh, men, det här ska uttalas på det här sättet, det här året. Och då mm. kan man plötsligt se, jaha, det är ju ett fyndigt rim här i Beowulf som... Liksom. så gör det en extra kul att läsa upp högt eller någonting. Who knows? Uh, sådana grejer kan jag tycka är lite, är lite trist. Det är därför jag önskar att jag kunde uh, kunde medeltida engelska. Eller Old English bättre. helt Ja, enkelt. men du har tid. Du har <laughs> ja, tid ja. Men ja, precis. Nu är inte säkert att det skulle hjälpa att jag skulle hitta någonting alls. men det här, ja. Men absolut, ja. <laughs> så till nästa... Om tre veckors avsnitt har Daniel lärt sig grunderna i medeltida engelska. Ja. Så kan det vara, kanske. Eller, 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 inte, eller inte alls. Jag tänker inte, jag tänker inte hoppas jag ska inte hoppas för mycket på det. Så kan vi säga. Men det finns hopp. Det är vad jag säger. Det finns hopp. Ja. Hoppet är inte helt uteslutet. Så som Richard Chamberlain sa när han dök från Dovers klippor. Ja, just, just det. Det var ja. Ja. Det finns en väldigt skakig svartvit film från det som han tydligen ville få bort från nätet. Jag kan ja, det, för det blev ju inget snyggt hopp alls. Det blev ganska sådär så där pajasaktigt. Ja, eftersom... han viftade, jag tror han fick panik mitt i och började vifta med armar och ben. Så ja, att... nej, det, så det är... stackars Richard. Uh, han var fin henne inte at atlet, så är det. Så är det. Nej. I alla ära, precis. Jaha, men, ja, men har vi något äh, mer att tillföra? vi säga till forntiden? Vi och, lämnar ja. Beowulf och Grendel och Rothgar och de andra där Yes helt enkelt tänker jag, så återkommer ja. vi om en vecka igen med ett nytt spännande avsnitt. Det är en helt, helt annan del av världen. Ja, så, så blir det. Och då tackar så. vi för oss. Det gör vi. Tack för oss. Hej!